Varmt välkommen till volvosweden.se och Youtube-kanalen. Idag ska vi hitta på lite roligt med den här Volvo S80 ifrån år 2001. Vi ska gå in och kika lite grann där inne. Ja, idag ska vi byta ut originalstereon mot en eftermarknadsstereo här. Och det gör vi bara för att den här har ju ingen USB. Den kan alltså inte koppla in, du kan inte koppla in din mobiltelefon eller spela Spotify eller något sånt där. Så idag tänkte jag vi skulle byta ut den här mot en annan stereo idag. Så då ska vi försöka och komma åt här bakom och lossa på den här stereon här. Och jag tror att vi börjar med att dra ur batterikabeln. Det är det vi börjar med. Ja, innan vi börjar och koppla ur batteriet här, så kolla lite extra noga så att du inte har någon radiokod som du måste veta innan du gör det här. Så att du kan få igång din gamla radio sen också. Just den här modellen har ingen radiokod på sig, så det behöver vi inte bry oss om just i den här videon. Men om du har någon annan här så kan det finnas att du behöver ha en kod för att få igång din radio och stereo igen här. Men vi börjar med att koppla ur batteriet här. Ja, på de här modellerna så ligger batteriet här i bakluckan. Så att vi tar ur minuspolen här. Så, då är bilen helt strömlös här nu då. Så då kan vi fortsätta. Jaha, till första steget då lär vi behöva ha en platt skruvmejsel i en liten modell här. Nu ser ni att jag har börjat lite grann här, men den här ramen måste bändas upp lite grann här så att vi kommer åt de här två torkskruvarna som sitter här på vardera sida här. Så att det är bara att bända upp lite grann så här på kanten här, så får du upp den här lilla låsklipsen här. Och det är liksom då första steget här. Jaha, nästa steg då, det är att lossa de här två torkskruvarna som sitter här. Jag ska zooma in åt det så ni ser ordentligt här. De sitter på vardera sida här. Ser ni? Först har vi en alldeles här bakom växelspaken här, den kanske inte syns, men sen är en här. Och det är då storlek på torksen är det då T25 är det. Den andra. Så där, då ska vi bara ta i lite grann här. Det ska knäppa till lite grann här så att vi får ut den här. Vi får
Sådär, och för att göra det lite lättare nu så kan man ju välja att koppla ur de här kontakterna här. Kan man göra om man vill. Ja, och då ska vi försöka få ur radion ur det här hålet här då. Och då sitter det 2 torx här. En kan ni se där. Och sen har vi en precis bakom sladden här. Den är lite mörk där, men det finns en till här. De här skruvar vi ur. Och det är då samma torx storlek som vi hade på de andra 2 skruvarna lite längre ner här. Så det är nästa steg. De här lite grann, ja. Tror jag. Vi gör så. Kopplar du den. Och vi kopplar ur den där. Och sen kopplar vi ur. Så. Då var den här urkopplad här, så då kan vi faktiskt ta bort den här helt och hållet och lägga den på sidan. Så där, då ska vi ta och skruva ur de här 2 torkskruvarna här som radion sitter i. Och sen finns det 2 stycken flärpar här som man kan dra i här. Jag ska se om jag kan få ur den här rackan nu. Så där, då kommer den hela alltihopa här. Så där, ja, och så här ser det ut på baksidan av stereon då. Och det var jag ju lite beredd på när jag köpte den här. För då har jag ju skaffat sån här omvandlarkabel här. Så att nu behöver jag bara koppla i originalkontakterna till den där, så får jag ISO-kontakter direkt här. Så det var jag lite beredd på här. Men de här, de kopplar vi ur här då. Så där, då knäpper man bara in den här rackan och sen ut med den där. Samma sak med den. Knäpper ner den. Kom igen då. Sådär, ja. Och sen har vi då radioantennen här. Så. Sådär, ja. Så, då har vi fått ur hela stereon härifrån. Tänkte att vi skulle ansluta den här kabeladaptern här så att vi får 2 ISO-kontakter här. Så det gör vi nu. Så där. Och då är det bara att ansluta stereon nu då. Men vi har ju en grej till vi ska greja med här, och det är ju då den här antennadaptern. Så ser den ut. Och då ansluter vi antennen på det där viset här. Ska vi se. Så gör vi då. Och sen har vi då antennen här. Ja. Och den här andra, den här till CD-växlaren, den behöver vi inte koppla in någonting nu. Så den skippar vi. Så där, och sen tar vi den här monteringsramen då och ska försöka få på den här
så att den sitter fast här också. Så att det får ni också haka med på här. Så där ja, då använde jag den gamla ramen från den gamla stereon där och satte på. Så att nu kan vi bara montera ihop allt det här och koppla i kablarna och allting. Så att sådär ja. Nu när jag skruvar dit de här skruvarna, då hålls den här ramen på plats här. Med hjälp av de där klipsen som fanns på den gamla ramen. Sen kan man ju då ha den här ramen pasterad så blir det lite mer, så blir det lite snyggare här. Så, då kopplar vi ihop allting här då. Sådär va. Så. Nu ska vi se om det här fungerar. Sådär ja, då är allting ikopplat och det fungerar hur bra som helst det här. Nu sätter vi inte på något ljud där, men det fungerar. Om man nu glömmer och ta bort det här batteriet så kan man få en felkod där inne. Vi ska gå in och visa vad det här är för felkod. Den felkoden kan dyka upp om ni inte tar ur batteriet innan ni byter stereo. Konstigt nog så fick jag den här felkoden i alla fall, men den här går inte att släcka med någon vanlig enkel felkodsavläsare, utan här måste du åka in till Volvo och släcka eller ha en lite vassare sån här felkodsavläsare. Så att, men den ska inte som sagt dyka upp när man kopplar ur batteriet, men det gjorde den ändå. Ja, gilla gärna klippet. Glöm inte prenumerera på kanalen. Så hörs vi i nästa video. Hej!